Hej, hej Micke Antem! Hej, jag heter Micke och jag är 54. Jag är arbetslös. Jag tänkte dig som en myra. Jag söker jobb var dag, för jag är inte svag. Jag hade det jobb som usk, men kommun och sparka ut mig. Det sa jag inte var bra, de ville ej förklara. Det var något om Exara. Men nu sitter jag här och ni sitter där.